Varmt välkomna till KKTV och varmt välkommen Niklas Gide, Viasats utsända reporter. Tack så jättemycket. Kul att träffa er och se er här uppe på hovet. Du, vilken fantastisk säsong vi har haft så här långt. Vad sätter du för betyg på säsongen? Ja, den är ju helt, jag skulle säga att den är galen säsongen. Vi kallar ju den för säsongernas säsong innan det här drog igång då. Det kändes som att alla förutsättningarna är ju för att det här kommer bli något alldeles extra. Och det är bara att titta på tabellen nu så förstår man att det händer, allt det omöjliga händer. Och det tar aldrig slut heller. Det är helt underbart att få med på den här resan. Så vi stormtrivs i det här läget. Och det gör ju vi också som är KK, för att överst i tabellen just nu ligger KK. Vad säger du om lagets resa så här långt? Jag är otroligt imponerad av Karlskrona. Det var ju redan förra säsongen. Det var många som dömde ut dem då också. Karlskrona var högt upp hela säsongen. Slutade väl femma sen. Nu tycker jag man har ett bygge som är väldigt intressant. Att man har spelare som brinner för det. Och verkar brinna för klubbmärket också. Det är lite ovanligt i dagens hockey. Utan man vinner rätt mycket på det. Att man har format den här gruppen. Och sen givetvis Pelle Hornberg. Den värvningen är ju en av Hockey Sveriges absolut bästa värvningar som Karlskrona har gjort. Ni som jobbar på Viasat och Viasats experter brukar ju tippa hur det ska gå för lagen framåt. Om du får tippa lite, hur långt tror du KK kan gå den här säsongen? Jag tror de kan gå hela vägen. Men blir de ett eller tvåa som jag tror de kommer fixa, så har man ju ett jätteläge. Då slipper man SHL-motstånd. Även om man skulle förlora den hockeyallsvenska finalen, så får man möta nytt hockeyallsvenskt motstånd. Och i och med att man har visat den hela säsongen att man är ett av de bästa lagen i hockeyallsvenskan, så talar ju väldigt mycket för att Karlskrona går hela vägen här. Så att läget de har satt sig är ju fenomenalt. Och jag tror inte de har den här pressen på sig heller. Det är ju ingen som förväntar sig att Karlskrona ska gå upp. Utan de har ju bara roligt. Han sa det, Torbjörn Karlsson här också innan, att ja, men vi tittar inte så mycket på vilka vi ska möta. Vi bara spelar ju matcherna. Det säger rätt mycket. Medan andra lag har den här pressen på axlarna, så tar KOK det ganska lugnt och bara njuter. Fantastiskt. Men vi är ju trots allt bara i omgång 47. Och det är några poäng kvar att spela om. Och det är ju en stämning som man nästan kan ta på just nu. Vad förväntar du dig av den allra sista delen av Hockeyallsvenskans grundserie? Ja, men det kommer ju bli som hela säsongen har varit. Att det går inte att läsa den på något sätt. Vi sitter och försöker göra rätt matchval och vi får ju skit hela tiden. För att varför väljer ni inte Björklöven några gånger? För då har Björklöven hittat formen och börjat vinna hur många matcher i följd. Ett tag var det Karlskoga så gjorde det samma sak. Så att det är helt omöjligt att säga hur det här kommer sluta. Då. Men det känns ju som att Karlskrona, Malmö, Västerås... Och kanske Rögle också där uppe i toppen då. Men sen nere i botten så känns ju SSK akterseglare nu. Medan AIK då, det beror ju på hur det går mot Karlskrona hemma också. Men det blir ett otroligt race. Oskarshamn, Timrå har inte gett upp slaget heller. De kommer ha möjlighet att kunna kvala till SHL. Likaväl som de kan få kvala för att hålla sig kvar i Hockeyallsvenskan. Kittlande förutsättningar. Ja, absolut. Och jag tänkte att innan jag släpper det så ska du faktiskt trots allt få gissa. Minst två lag från Hockeyallsvenskan går upp i SHL i år. Vilka två lag blir det? Det är bra att du säger gissa, eftersom inte jag är någon expert. Och så jag brukar aldrig tippa då, så gissar jag att Malmö kommer ta en av platserna. Jag tror det. Fast de inte har spelat så jättebra, så de har varit uppe i toppen den här tiden. Jag tror det kommer räcka för avancemang. Sen tror jag att vi säger väl Karlskrona också då. Med tanke på att det är seriens bästa lag, i och med att de ligger uppe i toppen också. Sen tror jag att det kommer bli ett lag till som kommer ta sig upp. Jag säger Västerås eller Rögle också. Det är minst tre lag går upp, det tror jag. Jag hoppas på din gissning, Niklas. Och ett stort tack för att du ville vara med. Tusen tack. Tack så jättemycket själv. Lycka till med allting. Tack.